ibland så har jag hört människor som säger att jag blev frälst när jag var 15 år eller jag blev frälst när jag var 25 år. Det är så att man ser på frälsningen som ett streck som jag passerat. Som en punkt som jag kommit till som jag nu har passerat och lämnat bakom mig. Men jag skulle vilja utmana dig att istället se frälsningen som själva vägen, själva stigen som vi går på. Då ängeln besökte jungfru Maria så sa ängeln till Maria att du ska ge honom namnet Jesus. Jesus, det betyder den som räddar eller den som frälser. Och man måste ställa sig frågan, vad är det då Jesus räddar oss ifrån? Vad frälser han oss ifrån? Och när man läser Bibeln så inser man ganska snart att han kom för att rädda oss från synden. Då därför Johannes Döparen kunde peka på Jesus och säga, se Guds lamm som tar bort världens synd. Och det är det egentligen som korset handlar om. Att Jesus dog för att ta vår synd på sig. Så tanken är att han ska komma och han ska rädda oss från synden. Men eftersom synden fortfarande finns ibland oss, vi har fortfarande kämpar med den. Visst har vi blivit förlåtna, men synden är fortfarande en allt för stor del av våra liv. Paulus, han var någonting av en gigant i Guds rike. Vi kan tänka så i alla fall. För man tycker att han uträttade så mycket och han fick vara med om så mycket. Men trots det så säger Paulus någonting intressant. För när han tittar på sitt liv så säger han så här. Att det goda som jag vill, det gör jag inte. Men det onda som jag inte vill, det gör jag. Och sen så lägger han till. Vem ska befria mig från denna dödens kropp? Det vill säga att Paulus, trots att han kände Jesus, hade vandrat med honom och var uppfylld av ande, så kämpar han fortfarande med syndens inflytande i hans liv. Han undrar, vem ska befria mig? Så vandringen innebär, eller den startar med att jag får bli fri, jag får bli rättfärdig, bli fri ifrån syndens straff. Jag får helgas bit för bit och därigenom bli fri från syndens inflytande. Och just det är en livslång vandring som vi aldrig riktigt blir klara med. Vi får vandra med honom och vi får vandra uthålligt med tålamod. Ibland med mycket fokus, det vill säga att Gud, hjälp mig att leva den här dagen så att jag inte faller för syndens inflytande i mitt liv. Men när vi faller och när vi misslyckas, då ger Gud inte upp. Vi kan likt Paulus känna igen oss att säga att det onda som jag inte vill, det gör jag. Men Gud ger inte upp. Han vet vad det är att vara människa. Så när vi vandrar på frälsningens väg så är vi förlåtna. Det vill säga vi har blivit rättfärdiggjorda utav Gud själv. Syndens straff gäller inte längre oss. Och vi får vandra tillsammans med honom i helgelse. Där vi mer och mer får bli fria ifrån syndens inflytande i våra liv. Och så den här dagen då, som vi har framför oss. Då vi en dag får bli helt fria från syndens närvaro. Det är då vi har kommit hem. Det är då vi blir räddade. Och det är då vi kan ropa tillsammans med alla de heliga. Jag är nu frälst. Jag är nu hemma. Och jag kan vila ut i min faders hus. Och vet ni vad? Den dagen så kommer vi få se att andens frukt i oss och andens gåvor i oss har gjort långt mer än vad vi kunnat ana och tänka. Och jag längtar efter den dagen när jag får komma till himlen. Och jag får möta dem som på ett eller annat sätt har fått lära känna Gud genom mitt liv. Och jag vet att han vill det också för dig. För han vill använda dig på frälsningens väg så att du kan få bli till välsignelse för andra. Och att vandra med Jesus, det är ingen privat sak. Att vandra med Jesus är ingenting vi gör på egen hand. Vi har en hel familj här som vill hjälpa varandra att följa Jesus i allt. En familj där vi tillsammans
får göra det som han vill att vi ska göra. Där vi får gå på hans vägar. Och jag önskar att du vill be den här sista bönen tillsammans med mig. En bön om att överlåta oss till honom än en gång. Tack Jesus för att du dog för mig, så att jag kan bli fri från syndens straff. Tack Jesus för att du hjälper mig att helgas och att jag mer och mer kan få bli lik dig. Tack för att vi en dag ska få leva med dig helt fria ifrån syndens närvaro. Hjälp oss att varje dag vandra på dina vägar, där vi varje dag fäster blicken på dig Jesus. Amen.